Jag vill ställa samma fråga som min kollega Wallmark gjorde. Att är man beredd att ge Försvarsmakten och försvarsindustrin i uppdrag att inventera vilka strategiska produkter som skulle kunna skalas upp och exporteras i det här avseendet? För att det är ju politiskt och militärt bistånd som man i hög utsträckning önskar, efterfrågar och behöver i Ukraina. Tack. Tack, utrikesministern. Tack, herr talman. Ja, det är... Jag vet inte vilka ord man ska använda, alltså mot Sverigedemokraterna och Aron Emilsson. Igår röstade EU ja till ett akut finansiellt stöd till Ukraina. Pengarna har öronmärkt för att stärka landets motståndskraft mot Ryssland. Alla svenska parlamentariker röstade för det ekonomiska stödet, utom tre sverigedemokratiska parlamentariker. SD röstade nej i EU-parlamentet till EUs associeringsavtal med Ukraina. SD har haft flera kopplingar till Ryssland. Vi vet att SD inte kan välja Macron och Putin. Så komma här i riksdagens talarstol och säga att man är Ukrainas bästa vän. Finns inget annat ord än hyckleri. Tack, herr talman.